1355 eller 1344, en andragradsfunktion y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c har endast ett nollställe. Ange ett samband mellan a, b och c. Ska vi se om det finns. Så om vi kanske kan y är lika med ax upphöjt till 2 har därmed bx och därmed c. Om vi kan kanske hitta någonstans att vi får den här i PQ-formel. Att vi får den här PQ-formel. Ja, jag skriver PQ-formel först. X är lika med negativ pi dividerat med 2. Och därmed subtraherar med pi dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar med c. Eller q, sorry. Q. Om jag kan hitta den här p dividerat med 2 i kvadrat subtraherar med q är lika med 0. Därför jag har bara root u. Det här är min root. Jag har inget annat. Den här måste vara 0. Jag hoppas att ni hänger med. För att ha dubbel root, den här måste vara 0. Om det här är inte 0 så då har jag 2 rötter. Därför jag har en där plus den som finns här. Och den så drar jag med den som finns där så har jag 2 rötter. Men om jag har bara en rot som står i uppgiften. Så det här bara som vi tittar på. Det vill säga den här måste vara 0. Den här. Alltså den som är inuti där. Okej, ska vi titta. Om vi omvandlar den här i är lika med 0, därför det är nollställe som vi ska leta efter. Ax upphöjt till 2, och därmed bx, och därmed c, dividerat med a. Så har vi 0 är lika med x upphöjt till 2, och därmed b, dividerat med a, subtraherar, multiplicerar med x, och därmed c, dividerat med a. Så vår p är b dividerat med a. Vår q är c dividerat med a. Så om jag ska skriva här nu, x är lika med p är negativ b dividerat med a. Och sen dividerat med 2. Och därmed subtraherar med b dividerat med a, dividerat med 2 i kvadrat, subtraherar med vår q är c dividerat med a. Den här som jag är intresserad av, den som är inuti där. Det ska vara b dividerat med a, sen dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar med c dividerat med a så är det lika med 0. Så om jag dividerar den nu så blir så här b dividerat med 2a i kvadrat. Hoppas att ni vet hur man gör den här. Det blir så här, jag skriver b dividerat med a dividerat med 2. Blir det så här b dividerat med a multiplicerat med en halv istället. Därför man ändrar den här. Så byter man platsen på täljaren och nämnaren och samtidigt multiplicerar man. Subtraherar med c dividerat med a är lika med 0. Om vi adderar båda led med c dividerat med a. Adderar med c dividerat med a så har vi b. Upphöjt till 2 dividerat med 4a. Upphöjt till 2. Den här är 0 nu är lika med c dividerat med a. Så om vi multiplicerar båda led med 4a upphöjt till 2. 4a upphöjt till 2. Så har vi b upphöjt till 2. Är lika med. Vad blir det? 4c. Nej, 4ac dividerat med. Nej. Upphöjt till 2 dividerat med a. Det vill säga vi har b upphöjt till 2. Förlåt för det.
Och den här blir 1, den här blir 1. Så har vi 4ac. Så om vi tar det förhållande mellan dem är den här. För att få bara en nollställe, den måste vara kvadraten av den här, är lika med 4 stycken a multiplicerat med c. Om den gör inte det, så antingen ni har ingen, alltså inga reella lösningar, eller inga nollställe, eller ni har bara 2. Ni har 2, inte bara 2. Ni har 2. Jag hoppas att ni förstod genomgången på den här. Det är lite rörigt, det kan ni förstå.